Vi tänkte att ni ska få titta lite på hur det såg ut när en elitseriebowlare faktiskt, Peter Nordensson, skulle slå en strike. Och man kan säga att det inte riktigt gick som planerat. Peter, som nu finns med oss på telefon, berätta, vad var det som hände egentligen rakt upp i taket? Ja, hallå. Ja, det var väl en liten incident kan man väl lugnt säga. Det, själva tummen hade gått sönder, själva hylsan i tummen. Så att jag fastnade, och som syns på videon så ville ju inte klotet släppa förrän det var alldeles för sent. Så att den försvann upp i taket ett par sekunder innan den damp ner. Och sen, som man ser på videon också, så kommer den tillbaka efter mig också. Jagar mig tillbaka på ansatsen. Så att det vart fel åt alla håll och kanter. Omedelbara tankar när det här hände, Peter? Ja, det är väl mer en chock. Om man får svära i tv, vad fan hände? Var väl första tanken faktiskt. För det, jag har spelat bowling sedan jag var 2-3 år. Och jag har varit med och sett det en gång tidigare. Att klot åker upp i taket, så att säga. Så att det är ingenting som man kan förbereda sig på, eller något man kan vara beredd på och tänka att det här kan hända, utan det är liksom bara vad hände? Det var min första tanke. Men du Peter, du fastnar alltså liksom med tummen, så går den sönder. Du måste haft rejäl svung, men jag undrar, hur gick det med tummen? Det gick oförskämt bra faktiskt. Jag är förvånad själv hur lite ont det gjorde i kroppen och tummen och hand och allting, utan det gick hur bra som helst för mig. Det var ju värre med taket. Det är roligt på den här bilden, när man tittar till höger så står det lagkompisar och tar sig för huvudet och säger liksom oj, oj, oj. Vad var deras reaktion när du vandrade tillbaka där? Ja, först kom de ju fram och frågade hur jag mådde, precis som er, och hur gick det med tummen och axel och arm och liknande. Sen när de märkte att det hade gått bra så har det väl bara varit garv efter det och skratt och så. Det kom ju ut på Facebook väldigt fort sen av mina kära kamrater. Det brukar vara så. Snart hör de säkert av sig från USA också. Men Peter, det var en viktig match för er. Det här slaget, räknades det? Ja, som tur var så. Det här var ju mitt sista slag i hela matchen. Så att, det hade ju ingen påverkan på matchen. Alltså, det var ju en viktig match för oss. Vi mötte ju BK Jösse från Arvika i vår hemmamatch i Nässjö. Och de slog ut dem i semifinal förra året i slutspel, så det är ett jättebra lag. Men som tur var så hade vi ju redan vunnit matchen innan. Så att själva slaget hade ingen inverkan. Jag fick slå om. Sen är det ju nörderi på bowlingnivå och se vad regelboken säger. Har jag slagit mitt slag eller inte? Men den debatten får jag lämna till någon annan. Vad nyfiken man blir nu. Ja, vi återkommer till den. Om du gör samma sak igen, så får man väl höja taket i den där hallen så att det blir lite lugnare nästa gång. Tack för idag, Peter. Tack själv.